Hallå där alla slagerälskare och Eurovision-nördar. Och alla er andra som bara gillar att bänka i framför tvn på lördagar. Det är jag som är Fanny. Och jag heter Ylva. Och vi har båda alltid drömt om att vara med i just Eurovision. Därför ska vi nu ta reda på om vi har vad som krävs för att bli riktiga slagerstjärnor. Ja, och för att göra det så tar vi såklart hjälp av Sveriges absolut bästa experter inom området. Och nu till det viktigaste. Kläderna. Ylva? Ja. Ylva, nu är vi på väg till en av de största slagerprofilerna vad det gäller kläder. Ja, vi är på väg till ingen mindre än Lars-Åke Babsan Wilhelmsson som ska hjälpa oss med vad vi ska ha på oss på scenen. Lars-Åke, du har ju stylat många av liksom historiens största slagerstjärnor. Jill Jonsson ser vi här, ja. Nanny Grönvall, Petra Nilsson. Och ja, nu ska du hjälpa oss med våran slagerlook. Men vad är en typisk slager Eurovision-stil? Jag tycker det är att det är som när man äter mat. Det ska ju inte bara smaka gott, det måste ju se bra och gott ut också. Och jag tycker det är lika när man hör de här låtarna, så kan man ju luras lite utav vad de har på sig. Är det för trist och enkelt, då blir det bara så här, men var det här som bra låt? Vi har ju tagit med oss lite här. Ja, och det, vi tänkte ju paljetter. Ja, men då har du kollat rätt. Och glitter. Och mycket nake. Ja, ja, men vi vill se. Och så ska jag hjälpa dig sätta en liten tärs. Ja, jag vill se. Okej, okay. Alltså jag tyckte det där varit lite svart, lite trist alltså. Du har döljt liksom alldeles för mycket, så där, nej. Det känns lite som Julie Andrews och Sound of Music när hon får spela nunna. Det känns som du ska in i klosterskola nu. Det är ett nytt försök. Nu var det ju faktiskt jättefint ju. Ja, det där tyckte jag var. Den där svarta, gråa, silvera saken är ju fantastisk. Sen hoppas jag att ni ska ha sko på er. Ja. Så det inte är någon Lotta Engberg med fyra bugg och Coca-Cola barfota buggtjej. Funkar det med sneakers? Nej, men du måste ha en sandalett med klack liksom. Jag skulle kunna göra så här också. Jag återkommer med det här. Vet du, man skulle kunna komplettera med en liten enkel grej. Jag tror att den här är nog bättre. Åh, jag älskar den! Åh, oh, nu är det jätteslaget! Åh, vad jag känner mig vacker! Där. En liten tupp. Sådär, tuppen gjorde allt faktiskt. Tjejer, nu är det bara det att nu lär ni avsluta. Nej, det saknas en grej. Vänta, Carola. Och vi måste ha den här fläkt. Ja! Det måste vara Alltså Carola, jag säger bara, ha alltid en slager på lag. Alltså tjej, ni kommer att komma direkt i final tror jag. Men alltså, man ska vara lite diskret med lite glamour. Alltså inte för mycket. Man ska inte överdriva, utan det här är lagom. Ylva, det där gick jättebra. Nu är vi superglittriga. Ja, jag börjar känna mig lite mer slager nu faktiskt. Ja. Hur känner du? Nu är det bara showen kvar.